Hej, här kommer då ännu en video, kort video om kalkylblad. Och den här videon ska vi lära oss någonting som jag fick lära mig många år efter att jag började använda kalkylblad på riktigt. Nämligen fasta referenser, och det gjorde mig så glad när jag lärde mig det. För att det här ska bli vettigt så tänkte jag göra en rad till här uppe där jag skriver in maxpoäng för den här diagnosen. Så maxpoäng tänker jag skriva här. Och vi säger att det är 2 poäng för varje uppgift. Utom uppgift 6 förresten, där kunde man få 3 poäng av någon anledning. Sådär. Då kan jag göra en summa här som är den totala poängen. Lika med sum, parentes, sum det här. Där. Nu kanske jag vill veta hur många procent varje elev har fått av totalpoängen. Vi kommer kolla på lite mer detaljer och sånt sen, men vi börjar här. Och då skulle jag kunna göra så här. Jag skriver lika med. Och sen säger jag ta det här värdet. Och dela med det här värdet. Då står det här 0,35 bla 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 bla. Sådär, jättefiffigt. Klickar jag på den här procentknappen. Schmack. Då får jag det här formaterat som procent istället. Och jag tror bara att jag kan få det här i färre antal decimaler också. Om vi går in på format här. Nummer här, vet du, oj. Här kan man få det formaterat på massa olika sätt. Vi tar procent avrundat, det blir jättebra. 35%. Kolla här nu då. Om jag tar den här cellen och utökar neråt, vilket man tänker att det är det jag vill göra, så kommer vi få helknasiga grejer. Och varför det? Jo, kolla, den här cellen, den använder den och den cellen. Den tar den och delar med den. Den här cellen tar den och delar med den. Flytta ner den här uppe också ett steg. Och så vill vi inte ha det. Den här tar den och delar med den. Inget roligt alls. Det vill jag att den ska dela med 17 här uppe hela tiden. Då kan man göra så här. Kolla in här. Jag tar dubbelklick här. Varför inte? Så. K4 delat med K2. Om jag sätter ett dollartecken framför tvåan. Dollartecknet, om du har en max så hittar du på allt och 4. Allt 4 är dollartecknet. På en Windows-dator så är det allt GR och 4. Kanske funkar allt 4 också. Allt GR sitter till höger om space-tangenten. Sådär. Det här dollartecknet betyder flytta inte den här referensen. Använd alltid rad 2. Jag skulle kunna sätta det framför K1 också. Då betyder det flytta inte kolumnen. Nu utökar jag inte kolumnen här så det spelar inte så stor roll. Om jag gör så och sen utökar, tar hela vägen ner hit, så kommer det här fungera fint. Den tar den och delar med den hela tiden. Jo, just det, totalsumman här. Toppenbra ju. Det är en grej som är väl värd att komma ihåg, så jag avslutar videon här. Den här videon handlar bara om fast referens. Sätt ett dollartecken. Och det är alltså allt 4 eller allt GR 4 för att få dollartecken. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!